Hej! Här är Anna på Via Hov igen. Jag står här med Heidi, som ni kan se. Och hon har en doja på sig. Och jag tänkte sätta på en till. Tanken med den här videon är att jag tänkte visa hur man gör för att sätta på botsen på enklaste sätt. Sen, det är klart, jag kanske inte har det enklaste sättet, men jag har min lilla teknik för att få på dem snabbt och smidigt som... Jag har utvecklat efter att ha sysslat med botsutprovning i några år. Och jag tycker inte riktigt att det är så lätt alltid som det ser ut på videoserna som de här leverantörerna har gjort. Jag har ju en häst som har lite konstig hovform också. De är väldigt breda. Och jag har blivit tvungen att ha en storlek på som kanske är lite tajt på hoven. Så jag tänkte demonstrera lite hur jag gör. Jag har två olika... bootsmodell jag tänkte visa på. Det ena är nya All Terrain med extra rem. Det är den som sitter på just nu. Jag tänkte ta av den och ta på den igen och visa. Och sen så är det Active Jogging som jag tänkte visa också. Den är betydligt enklare. Så ni kan se skillnaden. Så det tänkte jag visa er idag. Så, då har jag till att börja med tagit fram Active Jogging. Den ser ut så här. Nu är det här en blir det, vänstersko. Det här spännet ska sitta på utsidan. Så den ska sitta på andra hoven. Så jag får flytta runt lite. Så där. Nu ska jag förbereda sko. Kan ni kolla hur det ser ut. Nu är det ett spänne som ska öppnas här. De är ju använda. Så de är ju inte nya, snygga, rena. Men det får ni tåla. När jag öppnar skon så brukar jag alltid se till att den här flärpen åker ner lite grann. Alltså jag får lite, liksom, så jag drar i den här. Så åker den ner lite. Då får jag liksom lite svängrum här. Och för att göra det så enkelt som möjligt, även om den här skon den går att öppna väldigt mycket som ni ser. Jag brukar alltid vika ner bakstycket. Så här ska jag visa. Om hästen har väldigt stora, klumpiga hovar så får man mycket, mycket lättare att sätta på skon om man viker tillbaka bakstycket på det här sättet. Så går det till. Nu ska vi se om hon är medgörlig. Och då får man se till att inte den här flärpen som är här fram, att den får inte hamna under hoven nu. Så. Sen har vi då nästa manöver som jag gör. Och det är att jag flyttar mig framför knät på hästen. Så här. Och så släpper jag handen, vänsterhanden. Och tar den mellan hästens framben. Så här. Och nu har jag båda händerna fria. Och om det är svårt att få på skon nu. Så kan jag rotera. Så här. Om det är väldigt svårt. För man måste få i tån först. Det är viktigt. Så det är väl min hemlis. Att jag kan liksom ta spjärn emot framknät på hästen. Och ha båda händerna fria och skruva lite grann om det behövs. Så när jag känner att tån, jag får inte i tån mer än så. Tar jag tag i bakstycket och försöker dra det. Och då kan jag liksom se om hälen i, om trakten är i. Och är det inte riktigt det så kan jag dra lite till så här. Knör lite. Sen kan jag hålla här medan jag sätter ner hoven försiktigt. Så kan jag dra lite i bakstycket. Så att liksom trakten kommer ner i. Och är det en hov som är lite stor så kan det bli att det blir lite väck här. Att liksom trakten klämmer ihop skon här. Då är den inte riktigt nere i botten om man säger så. Då kan man i värsta fall försöka dra lite här så att den kommer upp. Eller så får man lyfta hoven igen och försöka på samma visa en gång till. Och vrida liksom. Och trilskas lite med den. När man knäpper den här skon, Active, ni som är vana med Equine Fusion vet ju att det brukar se likadant ut på de flesta. Det är en flärp här. Och den flärpen är det enklast att dra i med hjälp av en hovkratt så man är lite svag i fingrarna. Visa hur det ser ut på nära håll. Första steget är egentligen att sätta fast de här... Stå still, Heidi.
sätta fast de här då. Och då är det viktigt att, för att inte hästen ska få skav, om den är känslig, så vill man ju ha den här mjuka kanten på flärpen närmast hästens ben. Så att inte den här kanten kommer upp så den sitter så. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar, men den här kan skava lite grann. Så se till att den sitter nedanför den andra. Den här första ska sitta liksom närmast huden här. Sen så drar man i denna. Och den behöver inte spännas hårt. För att det gör inte så stor skillnad om den dras jättehårt. Men den ser till att den här är sträckt. Hela den här sträcks. Och då sträcks också bakstycket framåt. Och den har kardborre på sig här. Så den ska fästa. Och sen så sätter man fram framstycket. Ska sitta liksom och täcka över alltihopa. Och den fäster man med den här lilla knappen på sidan. Så. Då kommer vi till nästa sko. All terrain med rem. Här har vi den. Den är använd också. Smutsig. Den har jag haft i några år nu tror jag. Och den är ju lite svårare att sätta på hoven i och med att den går inte att öppna lika mycket som Active Jogging. Men jag ska visa hur det går till också. Det är i princip på samma sätt, bara att den är lite svårare. Så får ni se hur det ser ut. Första steget jag ska visa är att den har ju en framrem. Det är den här. Och som ni ser så sitter den i spännet. Jag tar aldrig ur den. Även när jag tar av skon från hoven så låter jag den sitta här längst ut. För att jag vill inte slita ut den här. Den kan ju bli väldigt fransig. Om man skulle ta in den och ut den hela tiden varje gång man tar av på skon. Så om jag låter den sitta här så ja, det går snabbare för mig när jag ska sätta på skon nästa gång helt enkelt. Så den är lös där. Så viker ner här fram. Så öppnar jag här. Och jag öppnar den här. Och precis som på förra skon så drar jag i den här. Så att den här stroppen åker ner lite. Jag vet inte om det syns så bra på filmen. Den här är rätt. Nej, den här blev lite rostig, den här pinnen som sitter här ute. Den har varit i stallet under ganska bra tag. Men nu är den så pass att jag kan få tag i den sen. Den sticker upp lite här. Och den här är så pass lös att jag kan vrida bak den. Då får man använda lite våld. Om skon är stel. Så blir det. Och den sticker upp som sagt. Den ska man vara försiktig så att inte hästen trampar tån över när man sätter i hoven. För den ska man ju dra i sen. Så nu gör jag på samma sätt som förut så får ni se. Hoven är dit. Så. I med tån först. Sen byter jag grepp. Handen innanför och så knät mot mig. Och så vrider jag. Man kan klämma åt med knäna också samtidigt om man vill. Kunna styra hoven lite så här. Så. Och så drar jag bakstycket här. Nu håller jag liksom bara i skon, inte i hoven. Och så får hon sätta ner själv. Så där. Nu ska vi se. Först och främst så stänger man den här. Med den mjuka sidan. Sätter så tajt jag kan. Och ser till att den här mjuka delen är längst upp här. Så att det inte tuggar någonting hårt mot hästens ben. Och så ska den här lilla flärpen fiskas upp och nu behöver jag hovkratsen för nu ligger den liksom bakom här. Så hovkrats är väldigt bra att ha. Så drar man i den. Om ni tittar nu på den här så kommer den dras åt när jag drar i stroppen. Om inte jag är i vägen. Så. Den ska sitta emot där. Nu drar den lite grann här. Och så viker man upp de här. Och den här All Terrain skon, innan den fick den här remmen monterad, så satt den ju bara fast så här med kardborre. Och som ni ser, kardborren är inte så, det är inte så stort område. Så därför är den här framremmen så bra. Den ser till att skon sitter. Även om kardborren kanske skulle, om hästen stryker sig själv så kanske den lossnar så här. Det är lätt hänt. Men tack vare den här remmen så sitter skon
som berget. Och jag brukar dra ganska mycket. Alltså, det kan ni se. Men jag tar i allt vad jag kan där. Så den sitter verkligen stenhårt. Jag får liksom inte... Jag får knappt in en nagel här nu. Så hårt sitter den. Och det tycker jag är lagom på min häst som har mycket stora rörelser. Och klampigt, klumpigt steg. Vad gör man med den här sen då, kanske ni undrar. Den kan vara lite problematisk. Man vill inte att den ska hänga om, slänga omkring så här. Det finns en liten hållare. Om man stoppar in den i hållaren så blir det så här. Men ni kan ju tänka er själva hur lätt den lossnar och går ut. Så. Så man kan sätta en liten gummisnodd eller flera gummisnoddar till här och komplettera så att de liksom, så man kan trä igenom den. Och jag har ju oftast antingen låtit den slänga lös. Det är liksom, ja, det kan inte hända så mycket om den hänger lös. Men oftast så har jag gjort så här. Jag vet inte om vi klarar den nu. Vi får se. Jag ska visa. Till Heidi. Alltså jag tar ner den. Det är lite av en teknik. Så hört. Om ni såg vad jag gjorde så tryckte jag helt enkelt ner den bakom här. Om man drar lite med hovkratsen i remmen så går det att få till det så. Sådär. Det var det jag ville visa idag. Jag tänkte också att jag skulle visa Trekking, den senaste modellen. Hur man tar av och på den. Men det får bli nästa gång. Och jag vill också nämna att jag tycker att de här två modellerna som jag har visat nu. Active Jogging först. All Terrain med rem. Personligen är det de bästa modellerna jag föredrar av Equine Fusion sortiment. Så det är de som jag har till min häst. Och det är därför jag har dem i stallet nu. Så jag kommer att ta hem ett par nya Trekking till min häst bara för att visa hur man tar på och av den. Den har mycket mer kardborre och flärpar och sådär, så den kan vara lite mer trixig att ta på och av. Men det finns tips och tricks för att lösa det också. Så till nästa gång. Happy jogging. Ha det gött. Hejdå.